Visste du att fallolyckor är Sveriges vanligaste arbetsolycka? Därför har Svenska Judoförbundet tillsammans med AFA Försäkring tagit fram ett unikt träningsprogram för att förbättra fallkompetensen på arbetsplatsen. Nu kan du även ta del av det här programmet online. Vi står axelbrett och så hoppar vi 360 grader, och när vi landar så ska vi försöka ha, eller vi får över 180 grader, så försöker vi att ha god balans. Vi provar! Ja visst! Jag tycker absolut att du ska testa det här på din arbetsplats. Och nu när det finns online så är det så enkelt att göra det varifrån som helst. Förutom att jag lärt mig att falla och blivit lite smidigare, så var det ju riktigt roligt att göra det tillsammans med kollegorna. Och det som är så bra är ju att man behöver inga förkunskaper, utan alla kan köra utifrån sin nivå. Det bästa med judoträningen är att jag skulle känna mig tryggare om jag skulle falla. Ta chansen och träna med dina kollegor online tillsammans med oss. Välkommen!